Men varför? Men varför har vi en master på vårt lag? Va? Vad har jag för MMR? Varför har de en challenger? Har de en challenger? Eller vänta. Nej, är det inte. Men vänta, det är inte det vårat lag som är challenger? Är det där challenger? Det är challenger-färgerna. Master är lila. Jo, vi har en challenger på vårt lag. Det visar inte Normans. Han är challenger. Det är en challenger. Rank 39 på EUN kör vi med vårt lag. Alltså att QA på den här, att QA på den här tiden är bara ett skämt, va? Like you're going to have fun. Kick dubbel, ja, alltså. Ah, ja, vi har en challenger rank 39 Zed mid. Om han förlorar mot Blaten 3 Lux så är det lite ledsamt. It was a probably sick, what the fuck. Det är väldigt roligt att spela med Ken faktiskt i normals. Air. Ja, jag förstår det. Det låter kul, men alltså att bara få random bli rank 39 när man köper två unranked konton, en som inte ens är level 30, det är lite dumt. Åh oh, nej, vår challenger 100 MS, vad ska han göra? Det är kört. Helt klart. Jewish noob kallar han mig, okej. Jag gillar en hög winrate platinum också, och andra laget är bara hardstack personer med 50% winrate. Jag vill bara veta, han måste vara queued med Jinnen. No way att han är queued med Vi. Ja, det måste vara det. Alltså den igen, vet du vad, han kanske bara solqueuar, för det är no way att de consistently kan queue upp normala matcher med fucking challengers. Man kan inte ha en full challenger slash master match i normals. Nej. Så jag typ förstår det liksom. Vi gör damage, holy shit. Jag vet inte, procka inte min dark. Jo, min dark harvest procka. Ja, inte min. Så två vinster i raden är bara fint. Det är procka. Men du har ju en consistent än i alla fall. Ja, träffa en hook på han nu sen då. Ah, what? Du är Nautilus, de måste connecta. Precis. What the fuck? Det ska det vara. Den här kämpen är en scam. Han borde vara död. Vad fel död. Do it. Eller kanske vänta på 3. Ja, vi får se. Ja, lite B. What? Oh. Uh-oh. Right. Funkar. Not broken champ. Bro,
halv ett queuing igen, alltså. Ja. Jag bara köper detta. Jag bryr mig inte. Det är så dåligt. Ja, du har bara sorg ut sådär. Jag får två kills i lane här bara, så har jag kanske på manna från. Nej, inte manna från. Vad heter den? Lost Shep. Recar Illusion. What? Bro, ser han wavet? Är han hög? Och han är inte känd i alla fall. Okej, han ska bara dra alltså. Ja. Alltså ni får ta dessa två waves här. Ja, oh, nice. You got me. Oh, wavet är fortfarande fine. Ja, det kommer fan. Oh. Barely dock. Är det barely att det här funkar? Vad gör du? jag bara hör summoners. Predator castas liksom, what? Alltså, jag vet inte, jag har flash upp igen snart så. Ja, jag har min rune. De tror de gör damage på mig, va? Man, jag har omnistone, jag har en aftershock. Jag har mest CS i matchen, what? Okay. Vänta, vår Zed är noll. Vår Zed förlorar lane. Oh shit, det gick flank bak, sorry. Åh, oh, det där är bad. Jag borde inte backa så mycket. Jag behövde stirra på vår set stats. Förståeligen. Men sluta pew-pewa mig. Okej, okay, nu vi måste dö då. Jag har min losskäp. Åh. Yeah, I'm out. Ja, oh, nej, vi fightar. Ja, oh, jag heal. What? Hur connectar den? Ja, du dör dem typ. Vad händer? Sluta! Sluta! Nej. Jag spelar en champion. Ah, Zed var på väg ner till och med. Vår Zed är 0-2. Hey, tank support. Bro, det här wavet är inte bra, kom igen. Dessutom one-shotar vi nu bara. Du kan stanna dig. Bara klicka R. Fine. Jag behöver bara R själv. Så, one-shotar vi seriöst på honom. Jag behöver inte en speaker, okej. Okay. Ma. Nu kan vi lika gärna dra han också, no? Ja, sure. Vänta, jag tar bild sen. Åh, oh, okej. Okay. Vilket skämt! Den linjen är bara broken egentligen, alltså. Det är... Alltså, holy shit, vad händer? Liksom, va? Okej. Okay. Jag har prockat Omnistone 10 gånger. Nej, men vad hände med han? Vart är han? Oh, wow, den träffade mig. Okej. What? I guess. Mm. Han claimar just att han no-scopat dig. Känner du om det?
gör han igen? Bro, har någon sålt det där kontot till han? Spelar han på sitt kompiskonto? Jag vill med. Oh my god. Okej, här får jag vara med. Du får vara på den här istället. Plyka öl. Plyka öl. Ja, ingen av er har det. Om ni stone mannen. Ja. Oh. Ja, det är Lux. Ja, det var ju synd. Han är rädd. Kan vi döda dem va? Alltså vi behöver den här. Ja, men gå fram då. Oh my god, va? Alltså, jag vet vad? Overkill. För jag kan. Det här spelet är fucking dumt. Han dog igen. Ja, då var nog bara döda den. Åh. Ja, om du träffade den där. Nej, det funkar. One shot till vem bara. Ja, okej, chilla. Jag bara, bro, hold on. Där har du. Nu kan du hexflasha i fred. Jag är redo. Ja, va? Va? Det är inte så det där ska fungera. Är den inte i jorden eller i busken? Va? Ja, det är långt in i busken. Oj. Han trodde. Alltså, varför vinner vi? Man är tillbaka på min main. Åh. Ja, det är Lux. Jag vill ha torn. Ja, okej. Jag fick face rush. Åh. Men hon kan inte ens träffa mig. Ja, ah, vänta, jag hade inte mana för ult. Panna-bot. Excuse me, what? Hinner du skriva i hans ult också? Ja, men jag är död, jag kan inte göra något. Vi har en topp gym. Han drar en hammer. Alltså, vad händer? Oh, challenger! Oh, challenger fick sin första kill. Oh. Jag bara, alltså, fy. Jag tror inte jag healat den enda gången i matchen. Jag typ inte ens kunnat. Åh nej, du kommer göra det mot dem. Bara ulta typ. Ja. Oj. Na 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 na
Oh shit. Jag kan slås back. Inte riktigt. Vad gör Jin här? Hey, är du fine eller? Jag lever. Han är inte fine. Det är inte han. Här är Jin. Go Jin, go. Vad gör Jin här? Han tog ja. David är död. Vad? Vad? Hur tänker jag det där? Sluta dö. Hon är en amount. Vad var skad? Predator ger inte move speed längre. Jag hade mord. Ja, you're right. Det ger bara move speed mot tramps. Åh, nej. Oj, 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 damage. Det gör du alltså. Han har Deadman's Blade. Den ger du förklara varför. Han är inte S-tanky. Han måste ju vinna mot Jin. Så jag gjorde... Var det där en tredjedel av första assaulten med en Q? Mm. Låter bra. Oh. Han försökte flashhooka. Han var ett HP nu. Oh shit. Oh my god, really? Okej, han dör det. Alla bara måste dö den här matchen. Det måste vara ett köpt konto. Alltså han har ping, men han, även med ping borde han kunna prestera mot dessa spelare. Yeah. Du har lite problem. Ja. Du har lite mindre problem. Du har fortfarande problem. Jag kommer alltså döda henne. Ja, jag har inga abilities. Hon dog. Right. Syndra är ju inte riktigt balanced. Det måste mer i det. Du märkte det nu. Alltså jag vet att hon typ alltid är ett starkt pick, men alltså hon är typ knappt balanced va? Hmm. Nej, det där är en bad perfing. Det var inte god. Jag liksom one-shotar utan ult. Eller endast med ult. Eller Q-ult kanske. Beroende på hur man vill se på det. Q-ult eller Q-E-double. Bra. Mm. Du är ändå stund. Nej, vi bara mörda då. Va? Tog jag vägen? Han är borta. Han är kul, bara gå och dö. Åh, jag missade. Okay. Ah, jag har den perfekta emoten. Sed divar. Jag märkte precis, jag har den bästa emoten för vad som hände. Det är den enda emoten jag har. Åh, oh, legenden sed. Jag ska ha den här. Nej. Tror du hon ska göra något eller? Det är klart. Varför är den vi ändrat thresh? Vad är det där kämpen?
jag actually bara one-shotade utan ult. Sen, va? Why? Hallå, ja. Wait, han är han dog nästan. Oh shit. Jag är här. Alltså, de måste ju träffa mig också. Ja. Att den där inte träffar, bullshit. Jag tre Dark Harvest stacks. Jag ska ta den. Oh shit. Hej då. Se, hon är faktiskt stark. Jag behöver verkligen inte ens mer damage. Jag borde bara gå defensivt. Men alltså, vi kommer inte stoppa mig från köpa några av dem. Precis. Det är det. Jag går rabba dem sen defensivt. Och kanske en void staff. Sen kan vi gå defensivt. Alltså du borde ju ha sett typ Sonny's Banshees, men... Ja, men perfekt. Jag säljer bara min Blue Nord sen. Ja. Antar det. Och nu är Speedy Man. Jag missar min Q och klicka R runt. Jag är inte säker på vad jag precis bevittnade. Han dog. Jag är inte så död av det där. Jag menar, jag kan inte blama challenger. Man spelar bara inte bra en champions. Inte hans fel. Ska mörda dem. Ja. Oh shit. Oj. Ej, steppa inte upp i så jag kan QA nu, då dör ni. Och han dog. Ja, han kunde inte klicka. Ja, du. Ja, han dog. Mm. Ja, hon dog. Ja, han dog. Min champion! Nej men alltså verkligen, verkligen min champion. Nej men, oh, men jag svär, hon blev hon buffad bara. Nej, nej, hon blev nerfad förra patchen. Nej men på riktigt. Men jag, den champion blev nerfad. Nej men. Precis nerfad. Har de bara negativ MR eller vad händer? Ja. De har inget MR item. Så de har ju praktiskt taget negativ MR. Det där är inte en Chandler-spelare. Oh. Oj. Oh well. Jag ska döda den här nu. Oj, jag missar. Vet du vad, kan du bara dö? Tack. Jag fick en assist på den där på grund av missan för game.
Tänkte köpa Spellbinder men bara, Sonjas, det är, Sonjas är nog bättre. Jag kan, du vet, överleva Ult. Jag kan överleva Lux då. Typ det jag behöver. Åh nej, Jin. Åh nej, min bror Jin. Nej, är det död? Jag kommer. Go. Vad händer? Min Dark Harvest gör mycket damage. Jag bara känner mina autos döda dem. Gud. De är inte ens typ dåliga på spelet heller. Jag bara, alltså de får inte spela spelet. De är inte så bra på spelet. Nej men de är inte så, alltså. De är ändå plat. De är full plat team. Lux har träffat mig med ett skillshot det här spelet. Lux har dödat rank 39 challenge. Jag vet inte vad du snackar om. Jag tycker inte att hon är bra. Om det där faktiskt är rank 39 challenger så är jag rank 1 på den här serveren. vad är jag för rank då? Det där var min E. Ja, hon dog. Jag går väl igenom här bara. Jag vill bara döda någon. Du avlider folk i den här matchen. Jag har 20 assists. Oj då. Really? Nej. Oj. Okej. Jag suger, holy shit. Jag gör inte dig damage på mig så. Jag är så dålig. Gud. No. What the fuck is this champ?